Men så satte man igång filmen och på 10 sekunder så sa de, det där är en katt, det där är en hund, det där är en häst och så vidare. Så hela vårt normala seende är egentligen att vi identifierar ting med deras läge i rummet och vi gör det genom att de är i rörelse. Men konstnären, han gör sånt här utan att det föreställer någonting. Och det har då det budskapet att man ska försöka få ut så mycket som möjligt av det. Och här ser ni då att man får såna här metalliska, jag får genast associationer. Det här är det roligaste som finns. När man var grabb så får man med en sån där Ålandsfärja. Och då kastade man in nyspulver i en sån här sak. Och då blev det en fläkt som gick ut där de satt och söp över Ålands hav och så vidare. Det här är och då nös alla. Men såna här glada minnen får man ju hela tiden när man tittar på de här sakerna. Och sen så kan vi ju titta lite på hur Ramstedt målar de här. Alltså betydelse och sånt här. Det får ni ta ut själva och det är det som är sporten i det. Och det finns inte så att säga ett facit för det här. Men vi ska titta på hur omsorgsfullt det här är målat. Jag skulle tro att om man ska likna det här med något, konstnärer avskyr att man talar om förebilder och sånt där. Man kan tala om likheter. Så liknar det en sån här ganska mycket det Karlsund gjorde på 20-talet. Och det här är en väldigt fin tradition i den svenska konsten. Just nu så har de på Pompidou-museet en utställning av Karlsunds gode vän Elion. Elion och Karlsund hittade på ordet konkret för den här typen av konst, konkretistisk konst. Och idén är då att man gör sig en bild i huvudet, menade Karlsund. Och sen så efterbildar man den konsten på en duk. Man tar inte så att säga förebilden i den tredimensionella verkligheten, utan man gör det i huvudet. Och vi har våra synceller här bak. Ganska långt bak har någon svensk forskare en gång förklarat. Och så jag tror på honom. Och det här tycker jag hör till det väldigt fina med Ramstedt. Att det finns kraft och elegans i det han gör. Briljans också. Och man kan ju också fråga vad har sådana här konst att göra med i samhället. Det var ju sånt där som man frågade i Sovjetunionen och så vidare. Och då vill man ha föreställande konst. Men om vi ser oss omkring med den arkitektur som våra arkitekter ger oss. Och man tänker sig också att man måste med viss bävan tänka på deras verk eftersom de är utbildade i ett hus här uppe nedanför Engelbrektskyrkan som är väl Sveriges fulaste hus. Och det har ju präglat dem rätt mycket. Men om man då kommer in i ett sån här nybyggt betonghangar med stora fönster i, så kan man ju inte hålla på att sätta upp såna här frimärken med duktigt avmålade nakna damer, Hallasorn eller ett fjällandskap som Åslund eller något sånt. För det kommer bort i den miljön. Men det underliga är att den här typen av måleri, den är, om man då slår upp den i större format, vilket jag hoppas att Ramstedt får beställning efter det jag nu säger, så fungerar det här i den nya miljö och kan göra som vi har, som kan göra de här egendomliga kartongerna som vi får uppleva mer och mer i enorma format. Och då är den här typen av konst den som gör denna arkitektur mycket bättre och mycket trevligare och döljer det, kan man säga, artistiska enfald som väldigt mycket av svensk arkitektur är utmärkt av. Det är väl inga arkitekter här, va? Men ja, det kanske finns en och annan bra. Men det är ju så att säga väldigt fykantistiska upplevelser. Och om vi tittar in i ett normalt bostadshus som har såna här enormt stora fönster och sen inga lister och inga boaseringar som det var förr i världen, så är det klart att den här konsten hör hemma i vår tid.
Och ändå så har jag försökt linjera upp att den tradition som det här måleriet utgör, den är mer än 100 år i vårt land och även utomlands kan man säga. I Ryssland började det i första årtiondet av 1900-talet. Ja, något budskap kan jag inte se att Ramstedt har. Och varför ska han ha det? Det finns ju en massa musik som inte har något budskap. Och de här konstverken, de är till för att göra livet en smula behagligare för oss. Det som en engelsk kritiker kallar för sweetness and light. Det vill säga den sötma och det ljus ungefär som bina kan ge oss med honung och vax. Och det är en slags underbar idé att varje konststycke som man stannar inför, då undrar man hur han lyckats göra det här, med vilken tålmodighet. Och det här är ju ett trick som jag har inte förstått. Jag trodde han gjorde det här med palettkniv, men jag fick reda på att han gör det med tyg. Är det så? Det trycks på och så dras det bort och då blir det den här ojämnheten som är enormt fluffig och fin mot de här hårda egenheterna. Sen är det en sak som jag beundrar i det här, det är det att raka linjer och krokiga linjer är väldigt svårt att få att gå ihop. Om ni tänker er att man säger malumma då, och så säger man takete. Det är ett sånt där psykologiskt experiment som har gjorts. Man visar en bild som bara är så här, som en gnörgla så att säga. Och sen så visar man en bild som är spetsvinklat. Och så frågar man vilken utav de här heter malumma och vilken heter takete. Och då visar det sig att de här takete är den spetsvinklade och den här som är rund, det är malumma då. Och men det roliga är här att hela tiden får han de här malumma och takete att gå ihop. Och det är ett konststycke som är enormt svårt för konstnärer. Många, så att säga, Mondrian, bara raka linjer som ni vet. Pierre Olofsson, runda saker så här alltså. Men här förenar han då två olikheter. Och det är en slags artistisk balansgång. Det är en formell egenhet och det har han lyckats göra utan att det är irriterande på något sätt. Här ser ni raka linjer och sen så plötsligt så har man såna här rundar och de passar in i det hela. Och det är mycket sällan man kan säga att det förhåller sig på det sättet. Jaha, därmed så har jag sagt vad jag ska säga och ni tillönskas en god helg av en systerson till min moster.